Fint spelat av Valfrids Sommer, då slarvar man lite där. Visby kan komma farligt avslut för Adam Persson. Och vi har 1-0 för hemmalaget Nybro genom Adam Persson. Efter lite drygt halva perioden spelat, och det var ett riktigt fint avslut av Adam Persson. Ja, det var det. De fick ju en fri chans där och tog vara på den riktigt bra. Kvar nu av det här numerära överläget för hemmalaget, Ilestedt. Han går på fin. Ja, det är 2-0. Så fint. Ilestedt hittar in till Galbavi, och där framför mål så står Marcus Palmberg och får in 2-0 för hemmalaget. Den här kanske vi ska slarva man igen. Kalle Hult kan bli friläge. Det är nästan 2 eller 3 mot nolla. Hult in till så fint. Elimäki. Roope Elimäki som sätter dit 3-0, och i sekvensen där innan målet, Thomas, ganska likt 1-0 målet där Visby slarvar ordentligt som sista gubbe på egen blå. Och väldigt, väldigt på hugget idag. Och bra läge, och där har vi reduceringen. Tre chanser blev för mycket för Robin Johansson, och vi har en 3-1 reducering för Visby, och om det var nummer 19 William Ehrenroth, va? Stör Falk där. Bra läge för Visby. Då har vi 2-3-2. Direkt på... Det går fort i hockey. Det kan man verkligen säga. Och det gör de nu fantastiskt bra, Visby. Och det är väl Valfridsson, va? Som, nej, det är inte Valfridsson, utan med 61, Christian Olsson, som håller sig framme med ett riktigt bra avslut, och Lindström kan ta in pucken i zon, har med sig Borg där också. Jättefin passning fram till Borg. Oj, vad fint gjort av Sebastian Borg. Och direkt replik här, Thomas, från hemmalaget när Sebastian Borg på fin passning från kapten Lindström sätter dit 4-2 för hemmalaget. Ja, det var oerhört kyligt av Borg där. Ett friläge i nummer 1 underläge. Och vinner man pucken här fint. Och vilken räddning! Vilken räddning av Filip Lindblad. Ja, det var verkligen en fin räddning. En snabb replik där till 4-2. Strax efter 3-2-reduceringen gjorde att man lyckades hålla ut den här matchen. Och är tillbaka på vinnarspåret efter den här ofrivilliga andra coronapausen. Ja, precis.